Tjena. Jag har autism. Det är tyvärr sant. Det är sant, helt sant tyvärr. Ja, jag började diagnostisera när jag var 4 och nu... Vad fan? Vad vill du mig? Vad vill du mig? Fan vill... Jag har autism! Autism. Så där knyter man till skor. Det var ingen Emma. Det var Emma! Sluta! Fan helvete! Kort lilla jävel. Fan! Vad gör det? Det är min mobil. Kul längre. Det bara passa plats. Det var mitt liv. En kråka. En kråka. Det är till er skåp. Till från hemma. Hemma. Vången hemma. Så ja, nu är vi ensamma på vägen, tyvärr, så är det så. Gud, jävlar lätt.